byrjaði í 2009, 1. júli, tók um það fyrstu jólunar rundt. Og okkar að það var það gamla Marui Án og svo flæri erinn og stóra som var við að byrja með. Okkar að þetta byggt på að gera specialöl og sem finnst mainstreamöl. Mainstreamöl til etablerandi specialöl, det er ölna som sälja mindre, men det är dyrare att göra. En ekstein. Det är en steinöl. Det speciella vid en stein och gråt någon tid är att det är helt rent basalt. Men det är inte pakna gråt och det är massor av hål i. Och det är så att du så karamelliserar gråtet så blir karamellen inne i alla sannes. Och det ser man inte gerin. Och gerin blir hängande i ätebordet. Ja. Det har vært hittet opp til 800 grader, og det gjør det at det har frigjort noen mineraler sammen med det. Og det er mineralene utnyttet, så gjør det til å fremleie aroma og annet. Det er det som gjør smaken til en ringstein. Ja, det er vatten i førens øl og blett, og er det ikke så blett, så tar det kvar kålsyre, så damper den bare ved, og det er ikke øl og binder. Så kvar vi lyst til å kålsyre, for jeg får kålsyre henger bedre. Alltså då ska inte den öl så brusar den och så kan det stå hur öliga plättvatten så släpper kolsyran bara vid att ska inte. Det är det som vi kallar för en blandningsöl. Det är fyra öl som blandar sig samman. Det är en karamellöl och porstaren och så pilsnär. Det var tryggt öl. Karamellen ger så den kraftiga smaken och man jobbar och ska leva och så att lära. Ja. Så då lever han. Sen när jag exportade sen jag till Lysjöfrau. Men det var till Lysland. Ja. Och där har jag bodde att till nästa jobb. Så det är det mer. Det var samma vid att Mikael Bergen kom i Aon. Så kom det Lokon och Mikael kom till Lokon. Mikael kom till Lokon och spurgade om vi tog av och till den ödsamma där. Det satt du sig ja till så vi tar vad görst det som kallar gottlåten. Och det är uppkallat efter handeln som är där här, som är gottlåten. Han kom själv i uppskriften. Det är en English pale ale, English style pale ale. Det är alltid bridge, men det är utlärd majorister, majoritekniker. Och så får jag lära ta tisdag brukhus. Bigger bridgearna är sin lärd att näka om att bridgea. Så gör man en utbyggning till mikrobridgear. Som heter diplombridgare. Och när man är majorister i Eisen eller majoritekniker så hör man också näck fram i bridgingen i Eisen.